Så då ska vi se om vi hittar några gemensamma faktorer här. Så att vi kan förenkla. 21 och 14, ja då måste det vara en sjua som gemensam faktor. X upphöjt till 3, X upphöjt till 2, så då har vi X upphöjt till 2 och vi har ett Y. Parentes. Ehm, 2 gånger 7, 3 gånger 7 är 21, så där har vi en 3 tillsammans med xet. Y har vi lyft ut. Och här då minus 2 Och här har vi ett Y. Sådär. 14 och 28. Det här är ju också sjuans tabell. Så vi kan ta ut en sjua. Vi kan ta ut X upphöjt till 2 Och vi kan ta bort ett Y. Det som blir kvar här då. Blir två stycken X. Och så sen har vi plus här då. Och så ser jag här, vad har jag här? Jo, här har jag eh, fyra. Sju gånger fyra är 28. Fyra. X upphöjt till två är utlyft. Jag har ett Y, så jag har kvar ett Y. Så fyra Y, sådär. Så, då ska vi se vad som händer i den här uppgiften då. Eh, sjuan där och sjuan. De två går att förenkla bort, x i kvadrat, x i kvadrat, y mot y. Så kvar har jag de här båda parenteserna. 3x minus 2y. Och jag har 2x plus 4y där. Sådär, här skulle jag kunna plocka ut en faktor 2 också. Men här så kan jag inte plocka ut en faktor 2 ur täljaren, så därför gör jag det inte ur nämnaren. Utan det där blir mitt förenklade svar.